Vad är strikt om att skåla med tre banan Lån, Luxus Dars, Hans Andersen, banan 4 Jul, Västerviks, Thomas Tjeranovski. Thank you.
fyra vinkningsassistent i Husen, Västervik. Har vi en minut kvar,
buss från innebanan vid Thomas Gåvå vid banan Matej Perjan in på tredje banan för Västervik för Luxustars banan Hoblå Hans Andersen, banan 4, Röv, Mikael, Max. Vi har 30 sekunder kvar, 30 sekunder kvar.